10 years ago, I took on the task to teach global development to Swedish undergraduate students. That was after having spent about 20 years together with African institutions studying Hungary and Africa. Are the students right? It's still two types of countries? Or have these developing countries got smaller families and they live here? Or have they got longer lives and live there? There's no gap between rich and poor any longer. This is a myth. There's a little hump here. The seemingly impossible is possible. Africa has not done bad. In 50 years, they've gone from pre-medieval situation. I proved it in the PowerPoint, and I think I will convince you also by culture. Bring me my sword. I barnkammaren här. Vi har barnbarnens kammare egentligen, man kallar det. Så väcker jag inte Agneta när jag vaknar. Det blev ju som vanligt att vi höll på. Jag åkte från Stockholm klockan 9. Då höll vi fortfarande på att göra ordning presentationen. Så jobbade Daniel Lapidus vidare. Så vid midnatt laddade jag ner den version som jag ska presentera. Fantastiskt för mig. Han är uppe 4. Ändå har de hunnit vara ute med tidningen. Så. Det är alltid en princip att man ska föreläsa, ska man alltid försöka få i sig nyheterna som är precis den dagen. Du ska ju på fester, på fest med folk från Hollywood och grejer. Så då är jag förberedd. Den här tycker jag, den här ska jag ha när jag är på fest. Va? När man kommer från Gapminder, vi tog ju namnet från London Underground, Mind the Gap. Så, men det är bra, i USA finns det nästan alltid strykjärn på rummen. Så man behöver inte oroa sig, man kan liksom piffa upp sig. Så får man skriva en liten hälsning till Agneta här. Så. Det är dags för en ny etapp på en märklig resa för Hans Rosling. Från läkare i Afrika till professor i internationell hälsa och nu närmast en global stjärna med ett ovanligt budskap. Världen blir faktiskt bättre. Nu är han på väg tillbaka till platsen för genombrottet. Jag brukar säga att det är Davos-mötet i Kalifornien. Det är när Silicon Valley och Hollywood möts. Och så är salen full av beslutsfattare och de som sitter på makten i industrin i Kalifornien och i nöjesindustrin. Från filmstjärnor till filmproducenter. Den heter Technology, Entertainment and Design. Och det var den konferensen jag blev inbjuden till 2006 då, som ändrade helt och hållet mitt liv. Det är därför vi sitter i den här bilen här på morgonen. Can you see there? It's China. They're moving against better health. They're improving there. All the green Latin American countries, they are moving towards smaller families. The yellow ones here are the Arabic countries, and they get larger families, but they longer life, but not larger families. Det är fortfarande, igår kväll fick jag en mejl från WHO. Jag hade bett statistikchefen på Världshälsoorganisationen att hjälpa mig att få loss malariadatan. Så hade han mejlat den som var chef för malaria. Och så sa han, ja den här videon den skickar jag runt till mina kompisar hela tiden. Det är klart du ska hjälpa dig då. Jag räknar antal minuter som folk har lyssnat på. Och då är den videon, de 18 minuterna, det är mer
undervisning än allting annat jag gjort i hela mitt liv. Alla vetenskapliga artiklar, böckerna jag har skrivit, alla kurser jag föreläst, allting av det är mindre än vad denna enda TED-video är. Så då blir man ju lite ödmjuk alltså. About 10 years ago, I took on the task to teach global development to Swedish undergraduate students. That was after having spent about 20 years together with African institutions studying hunger in Africa. So I was sort of expected to know a little about the world. And I started in our medical university. Det började egentligen med att studenterna i Uppsala ville ha en utbildning om global utveckling. De kom med en namninsamling efter Rio-konferensen. Så var jag med och startade kursen Människan och naturen. Och då undervisade vi studenter från alla olika utbildningar. Och då slog det mig verkligen vilken Tintin-världsbild de hade. De bara snackade om vi och dem. Och de var övertygade om att folk inte fick röra regnskogen. Och att svenskarna måste sänka sin standard. Andra människor fick absolut inte ha tvättmaskin och elektricitet hemma. Jag blev alldeles förskräckt över den attityd de hade och att de inte hade kunskaper nog om hur det var i världen. These students coming to us actually have the highest grade you can get in Swedish college system, so I thought maybe they know everything I'm going to teach them about. So I did a pre-test when they came, and one of the questions from which I learned a lot was this one: which country has the highest child mortality of these 5 pairs? I won't put you at a test here, but it's Turkey, which is highest there, Poland, Russia, Pakistan, and South Africa. And these were the results of the Swedish students. I did it, so I got a confidence interval, which was pretty narrow, and I got happy, of course. I had 1.8 right answer out of 5 possible. That means that there was a place for a professor of international health and for my course. But one late night, when I was compiling the report, I really realized my discovery. I have shown that Swedish top students know statistically significantly less about the world than the chimpanzees. Because the chimpanzee would score half right. If I gave them 2 bananas with Sri Lanka and Turkey, they would be right half of the cases. But the students are not there. The problem for me was not ignorance, it was preconceived ideas. I did also an unethical study of the professors of the Karolinska Institute that hands out the Nobel Prize in medicine, and they are on par with the chimpanzee there. De hade en bild av att människor levde i harmoni i regnskogen. Liksom att det var u-länder. Det är en bråkdel av invånarna i det de kallar för u-länder. Och då klackade till i mitt huvud. Nu vet jag vad jag ska göra. Jag ska ha pengar på en axel och barnöverlevnad på den andra axeln. Och varje land ska vara en bubbla. Every bubble here is a country. This country over here is this is China. And this is India. The size of the bubble is the population. And on this axis here, I put fertility rate. Number of children per woman, 1, 2, 3, 4, up to about 8 children per woman. We have very good data since 1962, 1960 about, on the size of families in all countries. The error margin is narrow. Here I put life expectancy at birth, from 30 years in some countries up to about 70 years. And 1962, there was really a group of countries here that was industrialized countries, and they had small families and long lives. And these were the developing countries. They had large families and they had relatively short lives. Now, what has happened since 1962? We want to see the change. Are the students right? It's still 2 types of countries? Or have these developing countries got smaller families and they live here? Or have they got longer lives and live up there? Let's see. We stop the world. And this is all UN statistic that has been available. Here we go. Can you see there? It's China. They're moving against better health. They're improving there. All the green Latin American countries, they are moving towards smaller families. The yellow ones here are the Arabic countries, and they get larger families, but longer lives, but not larger families. The Africans are the green down here, they still remain here. This is India. Indonesia is moving on pretty fast. And in the 80s here, you have Bangladesh still among the African countries there. But now Bangladesh, it's a miracle that happens in the 80s. The imams start to promote family planning, and they move up into that corner. And in 90s, we have the terrible HIV epidemic that takes down the life expectancy of the African countries, and all the rest of the world moves up into the corner where we have long lives and small family, and we have a completely new world.
Det finns ju inga i-länder och u-länder. Det är som amerikanerna har ett väldigt elegant uttryck som heter bullshit. Alltså. Det bara finns inte. De är på ungefär samma ställe. Och det här är just det här att vi kan med de här bubblorna. Och det här är ingen film, va? Utan de här bubblorna läser siffror i en databas, va? Och ritar det här i en 100-del sekund. Och ändå är det så här mjukt, va? Så jag kan dra det fram och tillbaka. Det är själva bedriften med att skriva det här programmet. Va? Och vi kan välja olika bubblor. Och sen kan jag gå fram till 1964 här då när fientligheterna började mellan Vietnam och USA. Va? Och så tar jag bort de andra där. Va? Så har vi bara Vietnam och USA. Va? America had small families and long life. Vietnam had large families and short lives. And this is what happens. The data during the war indicate that even with all the death, there was an improvement of life expectancy. By the end of the year, the family planning started in Vietnam and they went for smaller families. And the United States up there is getting for longer life, keeping family size. And in the 80s now, they give up communist planning and they go for market economy, and it moves faster even than social life. And today we have in Vietnam the same life expectancy and the same family size here in Vietnam 2003 as in United States 1974 by the end of the war. I think we all, if we don't look in the data, we underestimate the tremendous change in Asia, which was in social change before we saw the economical change. Och det fick Al Gore att rusa upp på scenen och skaka om och säga I didn't know that. I didn't have the slightest idea. Och det är Al Gore liksom. Och efteråt så kom då Sergey Brin och Larry Page, de två som grundade Google. De kom fram och ville se mer av det här och diskutera, och sen bjöd de in Ola och Anna att komma till Google och visa det här. Sonen Ola och sonhustrun Anna, det var de som utvecklat dataprogrammet för den rörliga grafiken med hjälp av ytterligare 3 personer. Nu fick de alla jobb på Google i Kalifornien, som också köpte rätten till programvaran för många hemliga miljoner. Pengarna blev till grundplåten i den ideella stiftelsen Gapminder. It looks fairly well. Huh? Because sometimes, you know, if I get excited, I may decide to rush. I'm telling you, this is, you know. Idag jobbar 8 personer med att samla ihop data om världens utveckling och sprida dem gratis till alla. Till exempel genom egna videoproduktioner för webben. Hur högt upp måste de där komma? Kan du justera kameran? Kan vi prova det på en gång? Because some people are nervous when they make public presentations. Yeah. I never was. You know, so it doesn't bother me as long as it's more than 100 people. When it's 8, it's like terrible. But when it's 1000, it's calm. Och sen var det en genderkonferens här i Stockholm på söndagen. Och sen så flög jag till USA och pratade i Portland på sjukvårdskonferens för Oregon. Och sen på Googles årsmöte som heter Zeitgeist i San Francisco. Och sen så var jag hemma, jag går nästan inte att se vad jag gjorde. Men där så var det på världskongressen för tandläkare här. Va? Och sen var det och pratade på gaskonferens här i Holland. Och här var jag... Alla vill nu lyssna på den energiske professorn. De norska oljeföretagen. Världens farmaceuter. Svenska läkarstämman. FNs sociala råd. Toppcheferna i Telenor. Europas webbutvecklare. Och filantroper som Bill Gates. In fact, Hans Rosling here at this conference in 2 of my favorite speeches actually showed that unbelievable correlation that population growth has gone down. I april så ska jag 15 april till Trinidad och föreläsa för alla utrikesministrar och ledande företagare i Latinamerika på deras årliga möte om utvecklingen. Därifrån åker jag vidare till Washington och föreläste för World Philanthropy Forum. Det är alltså de som donerar pengar för global utveckling. Det leds av Clinton det där. Du åker runt så här och på så många olika nivåer och träffar så mycket folk. Men känner du att du kan påverka världens utveckling? Ja,
Det gör man ju bevisligen. Alltså, därför att man får mer ökad användning och förståelse av befintlig statistik. Va? Det är ju precis som om människor får ökad tillgång till och förståelse för vad som händer med världen, så kommer de ju kunna fatta vettigare beslut. Va? Vare sig de är ett företag som måste se sanningen i vitögat, eller de är aktivister som vill verkligen argumentera för en ny värld, eller om de är en regering som ska styra och ställa. Va? Allihopa behöver ju veta hur det ser ut. Va? Do you have image now from the map? You're showing that. Hans Rosling. I don't know where he's coming from. What we are showing here is on this axis here, I'm showing percent infected adults, you know, and on this axis I'm showing dollar per person in income. But first I have a new invention here. I have solidified the beam of the laser pointer. And then Uganda started to turn back, where Zimbabwe skyrocketed. And some years later, South Africa had a terrible rise of HIV frequency. Look, India got many... Och många säger att HIV i Afrika beror på fattigdom. I 17 eller? Ju fattigare man är i Östafrika, desto mindre är sannolikheten att man är HIV-infekterad. Det är den rikare delen av befolkningen som har högre andel HIV-infekterad än den fattigare delen. Och vad beror det på? Ja, vi vet ju fortfarande inte varför det är så mycket HIV i östra och södra Afrika. Medan Ghana är mindre än 3%, Senegal är mindre än 1%. Så enorma variationer inom Afrika. Men sexualitetens variation i olika kulturer och länder, det är ju så känsligt så det orkar ju inte forskarna forska på. Va? Så de forskar på något annat istället. Va? Än det verkligen gäller, själva smittspridningen. Det är en kulturell sak. Ja, sannolikt beror det på att man har flera samtidiga partner. Va? Och stora delar av södra och östra Afrika, men inte överallt. Där är det som så att majoriteten av den vuxna befolkningen har 2 till 3 sexualpartner. Inte bara männen, utan även kvinnorna. Och det är inte som så att det är en norm eller en kulturell regel, utan det är accepterat på något sätt. Det finns kulturella rötter och den här snabba förändringen så accepteras det. Och det hänger också ihop med att sex är en del av det man kallar för en bytestjänst. Va? Man säljer sin majssäck. Va? Så när man diskuterar priset så lägger man in ett samlag också för att hålla uppe priset. Då. Ni kan se om jag har... Jag skulle ha behövt plocka mer i det här släktbörsboken. Här kan man se väldigt intressant. Det här är väldigt viktigt. Det är skolfoto 7B, Domaringens skola. Och här är Agneta Thorman. Vi har gått i parallellklass i 6 år, samma klass i 6 år och sen har vi bott ihop i 40 år. Och hon började jobba inom sjukvården tidigt och då blev jag intresserad. Så att då beslöt jag mig för att försöka söka till läkarlinjen. –1972, halvvägs på läkarutbildningen, gör Hans och Agneta en gemensam resa till Indien. Och det är här, på besök hos läkarstudenterna i Bangalore, som Hans Rosling får syn på sina egna fördomar om världen. Det första som slog mig då, som det tog några årtionden att erkänna, det var att studenterna kunde mer än jag. Och jag var ganska duktig, jag hade just läst medicin, så jag var bland de nästan 10% bästa på kursen i Uppsala, kommer jag ihåg. Jag var väldigt intresserad av det. Och ändå kunde de indiska studenterna mer än mig. Alltså. Och där man hade en sån här uppfattning att så kan det ju inte vara. Va? I Indien, liksom, de är ju hinduer liksom, och en fläck i pannan och lite hjälpligt fått gå till skolan. Men de var urduktiga. Jag var med på den kursen första dagen på invärtsmedicinkursen. Och de gick igenom njurcancer, kommer jag ihåg.
Och så fick de fråga efter fråga efter fråga. Efter fjärde frågan så kunde inte jag svaren längre. Men de kunde fråga 5, 6 och 7 också. Och det var väldigt konstig upplevelse. Har du haft någon föreläsning här någon gång? Har du haft en föreläsning? Nej, men jag har ju suttit här på middag och då är då jag har suttit och tittat på det där. Det är Stockholms bästa filmduk alltså. Ja. Sen ska vi försöka lägga upp den så det är liksom den himmelska sanningen. Va? Det ska se hur nära man kan gå det där. Övertyga alla om detta. Hej, Hans Rosling heter jag. Hej. Vi prövar dina apparater här nu. Ja, den här är det alltså? Ja. Oj. Vad läckert. Jag kommer från Plantec, teknisk projektledare för det här. Det är ni som har hand om maskinen där? Ja. Och sen skjuter man den härifrån då, ja. Men då blir det en liten distorsion, va? Ja, det blir lite sådär, men det blir ganska skön feeling för det känns som hela taket börjar luta. Ja. Vad vi har tänkt att vi har ju vår presentation kommer in så här från sidan. Så liksom. Här, den där är ett fint foto. Det är mamma och pappa. När de står i källaren i Svartbäcken här och spikar igen lådan som de skickar till Mosambik, till Nacala. Där vi jobbade som läkare och barnmorska, jag och Agneta. Och det var så fruktansvärt dåligt med mat i det kommunistiska Mosambik. Det fanns i stort sett inget att köpa. Så här har de packat ner knäckebröd och fiskbullar och spaghetti och russin och grejer. Och barnen älskade ju det här när lådan kom. Alltså i 2 år av barnens liv så lådan hemifrån. Hösten 1967 då var jag med och arrangerade mötet i Uppsala för Eduardo Mondlane, den första ledaren för Mosambiks befrielsefront. Och Eduardo Mondlane, det var en vis och klok professor från Michigan i sociologi. En Nelson Mandela-typ. Jag tror det var bara 8 stycken som kom till det där mötet. Och efteråt så frågade han var och en av oss, vad läser du, när blir du klar? Och då kom jag ihåg jag sa, jag ska börja läkarutbildningen. När blir du klar? 1975. Då är vi nog självständiga, sa han. Kom och jobba hos oss då. Och så tog jag honom i hand på det. Och sen dödades han av en brevbomb året efter. Och det där gjorde ju att det där löftet blev lite allvarligare. Va? Och sen 1975 då var jag färdig läkare och Mosambik blev självständigt. Och då var jag med och bildade Afrikagruppernas rekryteringsorganisation och så åkte vi iväg. Agneta var barnmorska då och jag var läkare. Så åkte vi ner och jobbade i Mosambik. Här är vi hela personalen uppställda utanför sjukhuset. Det var de som jobbade på sjukhuset då. Och de med vita rockar, de hade yrkesutbildning och de andra var biträden, hade inte yrkesutbildning. Ja, och ganska många var ju analfabeter också. Ja. Vad är pappa Enrique där? Pappa Enrique där. Han har mina glasögon på sig på den här bilden. Ja. För han hade hand om såromläggning, han skötte alla sår. Och då såg jag till min förskräckelse att han behandlade infekterade sår och brännsår på samma sätt, i samma rad. Och du måste skilja på det där, sa jag. Han förstod inte vad jag menade. Och sen, men ser du inte? Nej, jag ser inte. Så gav jag honom mina glasögon, för jag var översynt. Så jag har såna här läsglasögon redan. Ja, nu ser jag, sa. Titta, där är ju en massa var och där är ingen var alls. Nu ser jag, men så jag har aldrig haft råd med glasögon. Då blev jag liksom fullständigt tagen. Va? Och så fick han mina reservglasögon. Det var ett helt annat liv, tyckte han, när han fick glasögon. Helt annan vård. Han var en jättefin människa, han var väldigt omtyckt. Och sen så skrev jag då små recept åt honom att hur du ska behandla dem olika. Och då sa han, men nu är det förstår doktorn, jag kan inte läsa.
Så till slut så gjorde vi som så att vi gjorde två symboler på lapparna. Vilka som var infekterade, jag tror vi satte ett kors på dem och de skulle han vänta med till sist, de som var infekterade. Det svåraste var att förstå fattigdomens djup alltså. Man hade illusioner om, man förstod att man inte kunde bedriva sjukvård som i Sverige på 1970-talet. Va? Man trodde men att man skulle tillbaka till 1850 fattar man inte. Va? När gipsen tog slut, liksom, vad ska man göra då? När narkosmedlen tog slut. Va? Då lärde man sig till slut liksom, att behandla frakturer, då, benbrott, då, när det varken fanns gips eller bedövningsmedel. Men det går ju. Hur då? Ja, man får spjäla då med något annat. Va? Man får spjäla med bambu och gasväv. Och så får man vara fler som drar då när man inte har bedövning. Det viktigaste var att man behandlade människor artigt. Man förklarade kort och rakt vad man skulle göra och vad som var förväntat. Så medmänskliga beteendet var viktigare än den medicinska prestationen. Och det var väl kanske lite på läkarutbildningen hade man lärt sig tvärtom. Man fick bete sig lite knäppt mot patienter, men man var tvungen att följa absolut senaste upptäckterna. Här i Afrika blev det tvärtom. Man fick göra så gott det gick, men man fick inte kompromissa på hur man behandlar människor. Då måste man vara respektfull med. Vid förlossningar till exempel så kunde man emellanåt kunde man rädda livet på mamman genom fosterstyckning. Då. Fostret var dött och då blev man tvungen att använda en skänkel från en sax då och ta hål på huvudet på fostret. Och därigenom så kunde det komma ut i förlossningskanalen och mamman kunde räddas till livet då, utan att det var för sent för att göra kejsarsnitt då när de var infekterade. Och det här gick ju att göra. Va? Men däremot var man tvungen att gå ut till mormor och förklara att barnet sitter fast. Ja, det vet jag, sa mormor. Jag kan ta ut det för jag kan ta hår på huvudet. Men då barnet när ni begraver det kommer att vara förvanskat huvud. Det gör inget. Kan hon överleva? Ja, hon kan överleva. Kanske, jag kan inte lova. Gör ert bästa. Och då hade man liksom resonerat med ansvarsnämnden direkt. Va? Om man hoppade över det, då gick det illa. Va? Här är konsopatienterna. Det här är konsopatienterna. Det här är från 21 augusti 1981. Det är ett datum som sitter inbränt i Hans Roslings minne. Det var den dagen bönen om hjälp kom, på baksidan av en gammal biobiljett från en by långt ute på landsbygden. Hälsopost kallas det. Distriktssköterskemottagning skulle vi säga på svenska. Där den italienska nunnan jobbade. Hon hade skrivit brevet. Kom hit på en gång. Jag har 30 förlamade kvinnor och barn som har bägge benen förlamade på ett sätt jag aldrig har sett förut. Och när jag kom dit så fattade jag att hon hade jobbat i 20 år där. Och det här var det första som hade uppträtt. Och då när jag undersökte den första kvinnan här, alltså, hon hade väldigt kraftiga reflexer då. Och det är alltså en spastisk förlamning tvärtom mot vad polio är. Va? Det är ungefär som MS fast det hade kommit på en enda dag och så 30 stycken lika. Va? Det tog mig mindre än 1 minut att förstå att det här är någonting jag aldrig har hört talas om förut. Och så hade jag neurologiska boken med mig och så läste. Va? Det fanns en sjukdom bara som var beskriven från Indien då, eller Bangladesh. Va? Men det fanns inte och då insåg jag att här kanske jag står inför en ny sjukdom. Och man blev så rädd alltså. Man blev så in i Norden rädd. Va? Därför det första som man tänker på en gång är att jag kommer bli smittad. Va? Och man blir så feg och ynklig. Va? Man börjar på en gång försöka undersöka sjuka människor. Och så börjar tänka man på sig själv liksom så här, och backar ur. Va? Man behöver tvungen att andas djupt liksom, och tänka efter och tvätta händer och bestämma sig. Nej, det här är min uppgift. Jag måste ta hand om det här. Jag måste undersöka det här. Och sen undersökte jag 30 stycken och fick reda på att det var en epidemi som ökade så här. Så det jag gjorde när vi kom hem igen dagen efter så fick Agneta och barnen åka iväg. Och så gjorde vi om vårt hus. De åkte iväg till
kompisar som bodde i en annan stad. Så gjorde vi om vårt hus till ett hus där bara vi bodde som hade träffat de här patienterna. Sen stod det 2 veckor innan vi hade funnit att den här sjukdomen fanns bara i de här byarna på landsbygden som var drabbade av torka. Det här måste vara undernäring och förgiftning, det är inte smittsamt. Så kom Agneta tillbaka med barnen 2 veckor efteråt, men de där 2 veckorna var otäcka alltså. Det visade sig vara kassavarötterna som var orsaken. Den enda föda som klarat torkan. I roten finns giftig blåsyra, cyanid, som man bara får bort genom en tidsödande process. Men nu gav hungern ingen respit. Man åt direkt och många blev förlamade för livet. De där nedersta 2 lådorna, det är mina vetenskapliga artiklar. Så det här är då, vad är det, 50 där? Sjukdomen fick ett eget namn, Konso, och blev under 20 år ett forskningsprojekt med ett 100-tal vetenskapliga artiklar publicerade. Men tillbaka i Sverige blev Hans Rosling allt mer störd av den världsbild han mötte. Inte minst vad gällde just Afrika. My experience from 20 years of Africa is that the seemingly impossible is possible. Africa has not done bad. In 50 years they've gone from pre-medieval situation to a very decent 100 year ago Europe with a functioning national state. I would say that sub-Saharan Africa have done best in the world during the last 50 years because we don't consider where they came from. It's this stupid concept of developing countries which put us Argentina and Mozambique together 50 years ago and said that Mozambique did worse. We have to know a little more about the world. När ens världsbild skiljer sig väldigt mycket från fakta, då blir fakta intressant. När man föreställer sig att indiska kvinnor har 6-7 barn, va? Och det visar sig att de har 2,5 till 2,7 barn i genomsnitt per kvinna, då blir det väldigt intressant för en stor avvikelse. Och det är det som har skett. Det har skett stora förändringar i världen. Barnadödligheten i Egypten, den är ganska bra mätt. Lite felmarginal, men vi vet att för en generation sedan, för 25 år sedan, så var det 20% av barnen i Egypten som dog före 5 års ålder. Och idag är det 4%. Det har gått ner från 20 till 4. Alltså, dramatisk förbättring. Barnens hälsa i Egypten har förbättrats snabbare än vad den någonsin gjordes i Sveriges historia. Men det är ju ingen som vet. Det har ingen missat. Har någonsin sett ett inslag på Aktuellt? Kvällens nyhet. Fantastisk förbättring av barnhälsan i Egypten. Trots all den täta befolkningen, Nildelta, svårigheter med hygien, va, och kulturella föreställningar, så har nu det har alla bara missat. Va? För det har gått sakta. Och det som går sakta, det lurar sig. Det ser inte journalisterna. Ni ser inte det som går så här sakta. Va? Det kan passera genom studion så här, det syns inte. Va? För det rör sig så lite varje kväll. Va? Det där är Uppsala nya från 1967. Och då revs slum mitt i Uppsala. Och i det fönstret där uppe, där växte min mamma upp. Det kallas för oplanerad arbetarbebyggelse. Och det här lilla huset. Va? Så jag minns det själv. Alltså, mormor bodde här när jag var liten. Så jag har suttit och druckit mormors nyponsoppa vid det där fönstret. Där. Hon hade innanfönster som hon satt in till julen och dasset var här nere. Hon flyttade någon gång i slutet på 50-talet till pensionärsbostad i Uppsala. This is Sweden 1830 when my great-great-grandma was born. Sweden was like Sierra Leone today. And this is when great-grandma was born, 1863. And Sweden was like Mozambique. And this is when my grandma was born, 1891. She took care of me as a child. So I'm not talking about statistics now. Now it's oral history in my family. That's when I believe statistics, when it's grandma-verified statistics, you know. Här är mormor på trappen. Det är taget, vad kan hon vara här? Det måste vara taget någon gång på 1920-talet. Va? Och mormor föddes 1891 då, va? När Sverige var någonstans mittemellan Uganda och Ghana. Och här sitter hon på trappen utanför. Faktiskt så har hon ingenting på håret. Hon visar håret där.
Annars gick hon ut från gården så hade hon alltid en chalett på sig. Det kommer jag ihåg. Mormor gick aldrig barhuvud ut på gatan. It's interesting to see the enormous diversity within sub-Saharan Africa. I told you last year, I'll tell you again. My mother was born in Egypt, and who am I? I'm the Mexican in the family. And my daughter, she was born in Chile, and the granddaughter was born in Singapore, now the healthiest country on this earth. It bypassed Sweden about 2 to 3 years ago with better child survival. But they're very small, you know, they're so close to the hospital, we can never beat them out in these forests. But homage to Singapore. Singapore are the best ones, you know. Mamma hade tuberkulos, va, så att de hade varit gifta ganska länge när jag föddes. Jag var väldigt efterlängtad när jag föddes. Har jag förstått när jag blev större. Va? Precis när jag föddes var det till och med frågan om hon skulle få hand om mig. Va? För hon hade haft tuberkulos då. Och sen när jag var 4 år så insjuknade hon igen i tuberkulos. Hon blev dålig då och då fick jag bo hos farmor. Va? Men då hade det ju kommit streptomycin och isoniazid. Va? Det kom ju 49 år efter att jag föddes. Och då blev man liksom frisk från tuberkulos. Före det så blev man ju inte frisk. Man var liksom tuberkulös. Va? En gång tuberkulos, alltid tuberkulos. Det var ett enormt stigma. Jag minns då min mamma. Hon var ju, förutom hennes personlighet, så var hon liksom, det var alltid så här skambelagt som bara 17 att man hade tuberkulos. Hej! Är det Robert som handlar om ljuset? Ja, hej, Hans Rosling heter jag. Jo, alltså idén här är att de har sagt åt mig att det ska inte vara något välkommen hit till årets kunskapsgala eller någonting sånt. Va? Utan det är mottagning där uppe. Va? Och sen så går alla ner och sätter sig, så kommer Victoria ner och så sjunger barnen sången. Va? Och sen när alla väntar sig att nu ska de komma, då hoppar jag upp. Och liksom säger, jo jag fick priset förra året men jag hann inte säga det viktigaste då. Det här om att 10 miljoner barn dör. Och då ska det se ut ungefär som jag bara tagit en mick och gått upp. Okay. Och då så säger jag det liksom att det finns ju de som säger att det är bara bra om barnen dör för annars blir så många på jorden som miljön blir förstörd. Men andra de faller på knä och de säger att ni som vet någonting, ni måste ju verkligen se till att rädda barnen. Va? Och några ber till högre makt. Va? Men de flesta svenskar de verkar få fullständig vanmakt och de bara faller ner och ligger och stirrar upp intet. Och de tänker så här, det är bara galna optimister som Rosling som tror det blir bättre. Jag ser ingenting. Här spelade vi spelade i gymnasiet spelade vi väldigt mycket revy. Och jag hade väldigt bra regissörer där. Men jag blev tillsagd att du kan inte gestalta som åt mig. Du kan inte spela teater. Du är dig själv hela tiden. Liksom. Du är helt omöjlig. Du tar inte regi, du kan inte gestalta. Så då fick jag bli scenmästare istället. Blev du besviken då? Ja, det var en hård kritik, men det var riktig. Va? Jag är liksom lite sådär halvkontrollerad ADHD. Va? Så jag är väldigt bra på att kommunicera. Bevisligen kan jag föreläsa. Va? Men att gestalta en annan person liksom, och spela teater, det är en helt annan skicklighet. Va? Men det gäller att tejpa den ordentligt på kinden. Det ser till att man sitter bra. Ja, det här är ju skitlätt. Då ligger jag. Det här är ju jävla fränt. Ja, det här har jag längtat efter i 5 år alltså. Ligga här och föreläsa. Det går inte att få den något större. För förut var den större. Ta bredbild på den. Förut var... Vi kan köra den i bredbild. I så fall får vi... Nej, men jag pratar om den totala projektorytan. Den var större nyss. Ja, vi kan dra ut den i sidled. Ja, dra ut den så stor som möjligt. Då tappar vi proportionerna. Ja, men det är ju bara halva, det är inte ens halva taket. Nej, men den linsen är nämligen 1,1 så det är 20... Jo, jag förstår det. Men jag säger om du vill ha effekten, va? Om du vill ha den här effekten så ska det vara så stort som möjligt. Det var det vi hade... Du ser Karin. Vi fick reda på att det gick och det gick ju inte. Det går ju. Nej, det gick inte. Men utnyttjar inte taket. Du tappar 90% av effekten. Ja, men det här blir bra. Nej, jag är bra men det blir inte fantastiskt. Jag vill bara säga det. Jag får säga saker. Så stämmer det inte. Det stämmer aldrig. Men de kan få en större så säkert. Jo, jag vill bara säga det. Det stämmer inte.
kräver, ni som har kunskap, ni som har makt, ni som har pengar. Ni måste se till att alla barn i världen får en ärlig chans. De faller omkull fullständigt så här. De stirrar ut i tomma intet och så tänker de bara så här: barnen har det så fruktansvärt, det blir bara värre för barnen. Titta, höj blicken upp och där uppe då så ser ni statistiken. Det här är världen. Ser ni världen där uppe? Det är världen 1959. Den där ringen, den motsvarar bubblan. Jag var i London i somras och föreläste för hedgefond managers. Det är de här cowboysen, de här värsta sortens kapitalister som finns. Va? Som bara spekulerar. De ville veta exakt varje västafrikanskt land. Hur är det Niger, hur är det Burkina Faso, hur är det... Oerhört faktabaserade. För de visste att det finns sol, det finns malm, ja? Det kanske finns olja, det finns skog. De investerar i Afrika. Och då vill de veta vilket land som var stabilast och vilket som hade bäst utveckling. Medan biståndsorganisationerna, de är inte så noga. De har en biståndspolitik rakt över. Va? Antingen så ska det vara liksom miljöpolitik eller skolpolitik eller genderpolitik. Va? Man har sin favoritgrej och den kör man rakt över alla länder oavsett om det är den som behövs eller inte. För mig var det en förskräckelse alltså, på grund av min bakgrund att se att ledande personer i näringslivet har en mer faktabaserad världsbild än vad unga aktivister har och professorer på universitetet. Pappa var kafferostare på Lindvalls kafferosteri i Uppsala. Här, titta. Det här är fina grejer här. Titta här. Här är cigarrlådan. Och här i ligger dels det gamla klubbmärket pappa hade. Men här är 5 cent från Östafrika. Det här är mynt som pappa hittade i kaffesäckarna. När råkaffet kommer in till kafferosteriet så går det under magneter där allt med metall fastnar först. För det ligger alltid, alltså man tar ju en stora mängder kaffe, det ligger alltid något. Då kontrollerar man väldigt noga. Och här finns det 10 cent från Colombia, va? Och här finns det mynt från Guatemala. Så pappa kom hem med de här i fickan. Har du hittat något idag? Har du hittat något idag? Och så satt han med i knä och så tog vi fram kartboken så berättade han i Östafrika, Uganda, men det är inte afrikanerna som äger kaffeplantaget. Och han pratade om det på ett sätt så jag alltid uppfattade på något sätt som kaffeplockarna var pappas arbetskamrater. Och plantageägarna var på något sätt kusiner med direktören. Va? Så gick vi på ABF på föreläsningsserien. Jag var där och hörde Rolf Blomberg, Erik Lundqvist och de här upptäcktsresande. Så gammal är jag. Halsband. Ibland såg jag en människokota på halsbandet. Första halskotan på människa såg jag både män och kvinnor. De skulle inte ha stora utsikter på en skönhetstävlan precis. De köper sina grisar, köper sina hustrur. En hustru kostar... Sten Bergman från Nya Guinea. Han var ju lite så här lattjo i den där gruppen. Va? Jag kommer ihåg han hade någon bild, en liten film, svartvit film, när han satt upp en yxa på en såpad stång. Och så skulle infödingarna tävla efter att ta ner den där yxan. Och då blev pappa så upprörd liksom, hur man uppförde sig. Så där uppför man sig. Då reste han sig upp och gick vi hem mitt under föreläsningen. Det här var en nedlåtande sätt att bete sig. Det är klart att folk vill ha en ordentlig yxa. Och då ska de inte behöva åbäkas och sådär. Och den här inställningen, det där påverkade mig ganska mycket. Att pappa egentligen associerade sig mer med kaffeplockan och infödingarna än de här upptäcktsresande och disponenten på företaget här. Det har alltid fascinerat mig, de här små fiskelägena då, som var de som hade de lägsta inkomsterna och tuffaste liverna. Det är de som vi tycker är vackrast nu. Ja. Pittoreskt. Ja, det blir pittoreskt någonstans och vänder det liksom.
Tittar du på Sverige på samma sätt nu som du ser på de här länderna runt om i världen? Liksom? Och Sverige är ju en väldigt integrerad del av världen. Däremot det finns en tendens att vi betraktar Sverige som permanentare än vad det är. Va? Svenska värderingar, säger många. Svenska värderingar, herregud. När jag var med i studentkåren 1969-1970 så var jag med och hanterade den hemliga fond i vilket man lånade pengar för att åka över till kommunistiska katolska Polen och få abort. 1970 fanns det inte fri abort i Sverige. Utan då fick kvinnliga studenter i Uppsala då, komma och låna lite pengar. Så fick de ta båten, där ute är båten som kommer från Polen. Och så åkte de över till Polen och så fick de abort i Polen och så åkte de hem. Men det var min generation i Sverige 1970, så såg det ut så. Och sen införde Sverige då fri abort 1 år efter att Indien gjorde det. Indien var alltså 1 år före Sverige. Och nu tycker vi att det är en modern del av det svenska samhället och Kristdemokraterna stöder det. Och Pingstkyrkan accepterar att dess medlemmar gör en legal abort. Det är ju stor framgång. Här var då 48, va? Så vi växte upp och då bodde jag i det som heter i Luthagen här. Va? Så vi hade rum och kök och dass på gården. Va? Och kallvattenkran. Och jag minns hur mamma, vi bodde där till jag var 4,5, så jag minns hur mamma handtvättade med tvättbräda. Tvättmaskinen ska ha elektricitet, den ska ha stål. Den ska ha tvättmedel och den drar energi. Va? Men i stort sett alla i Sverige använder tvättmaskin. Även den hårda kärnan i miljörörelsen använder tvättmaskin. De använder den säkert på ett klokt sätt. Minimerar den och kör inte högre temperatur än nödvändigt och har bra kemikalier. Va? Men när man frågar om alla indier ska ha tvättmaskin, finns det fortfarande många människor i Sverige som anser att alla indiska hushåll inte ska ha tvättmaskin. Det begriper inte jag. Alltså. Då har man ju fortfarande inte tagit till sig att alla människor är lika. Det är klart som 17 att om jag har tvättmaskin så ska alla andra ha tvättmaskin. Men tycker folk verkligen det, att de inte ska ha tvättmaskin? Nej, resonerar man en stund och så, men det är ingen sån där allmän självklar uppfattning att det är ett klart mål. Är inte mer bilden att de är så fattiga som de kommer inte ha och kommer att förbli det på något sätt? Att de inte har råd eller? Jo, men man kan titta på elektricitetsplaneringen då. Om man ser hur mycket el behövs det på jorden. Ja, räkna ut ungefär vad som behövs för att man ska ha lysen, hemma, tvättmaskin och kan ladda sin mobil och ha en radio och kanske en tv. Då kan man ju se hur mycket energiförbrukning som behövs. Va? Men att det är självklart att världen ska planeras för detta, det har jag inte alls funnit hos de studenter jag föreläst för. Utan man hoppas liksom att man ska spela flöjt och sitta under mangoträden på något sätt fortfarande. Alltså. Ja. Du målar inte den bilden lite schablonartad nu? Av studenterna? Det är ju en stor variation naturligtvis. Men det är en förvånansvärt stor andel som hoppas på att utvecklingen ska stanna av på något sätt. Det är en förvånansvärt stor andel. Ja, man tror väl att det är ohållbart. Det är väl så resonemanget. Men det sägs ju ofta så här, jorden klarar inte att vi lever redan över våra tillgångar och så vidare. Alla kan inte leva som vi. Alla kineser kan inte ha bil. Det är den vanligaste meningen om jordens utveckling. Och då vänder jag på den och säger, om inte alla lever ungefär lika kommer det aldrig att gå. Hur 17 ska jorden hålla ihop då om inte alla har ungefär samma levnadsvillkor? Men det är en sån kraft i det här att kunna få elektricitet hemma. Det är en sån kraft i att kunna få någon slags semester. Och den kraften, den är i full sving i världen. Det är ju inte regeringar i Asien som bestämmer sig för ekonomisk tillväxt. Det är ju miljontals familjer som har bestämt sig att barnen ska ha ett bättre liv än vad vi hade.
fanns en tv-serie som heter Hem till byn i Sverige och skildrade det grymma i urbaniseringen. Det är inte så kul att flytta från ett trevligt landsbygdssamhälle och bo i hyreshus i en stad. Va? Och det vi ser i Kina, folk har varit risodlare och nu ska de stå i stenfabriker och få stendammslunga. Och att bli industriarbetare, det är inte så vackert. Va? Och det kan man hålla med om. Man bygger dammar som dränker dalar. Men vad är alternativet då? Alternativet är att man sitter där på landsbygden, får 6 ungar, 2 dör, befolkningen dubblas på en generation och det blir krig och elände av alltihopa. Alternativet är värre. Medan den väg av utveckling som erbjuds, den är inte så vacker. Alltså. Och naturligtvis har vi det här överhängande nu, klimathotet. Då. Jag såg USAs ambassadör hade uttalat sig i DN då att det gick inte att lösa klimatfrågan om inte Indien och Kina också liksom åtog sig att reglera. Det är ju hutlöst uttalande. Han är inte klok, Karl. Kina släpper ut 3 ton koldioxid per person och USA 21 ton. Och så håller han på att bråka på kineserna. Han ska hålla tyst tills han har tagit ner USAs utsläpp till 10 ton per person. Han ska inte peka på någon annan. USA måste halvera sin energiförbrukning. Du har ett väldigt engagemang. Var har du fått det ifrån? Det är ju ganska roligt att få hålla på med det man gör också. Va? Jag har ingen skillnad mellan arbete och vad jag vill hålla på med. Men mitt intresse för världen har ju kommit att bli egentligen en nyfikenhet på vad 17 ska inte det här kunna gå för? Varför ska inte kunna gå att få till det? Vad är det som gör att Malaysia är fritt från malaria fast det är tropiskt? Varför ha Singapore? Singapore är ett kärr, ett sumpmark på ekvatorn. Det är så tropiskt det kan vara och det har världens bästa hälsa idag. Hur kunde det vara möjligt? Det var inte bara för att de var handel utan de hade också sociala investeringar. De hade barnavårdscentraler. De tog till att de fick bort knarket. Och det blev en vettig och bra samhällsutveckling. Folk säger liksom att folk tenderar att säga att man målar världen i för ljusa färger, men det gör jag verkligen inte. Det dör ju 10 miljoner barn i världen varje år. Va? Men man måste kunna se att det sker en förbättring samtidigt som det återstår oerhörda problem. Man måste kunna se sanningen i vitögat med klimatförändringen nu. Va? Samtidigt som man säger att idag dör inte så många människor av klimatförändringen. Idag dör människor därför att de dricker grannens ännu ljumma avföring. Det vill säga, man har så orent vatten så grannens avföring kommer ner i ens eget dricksvatten. Och det här är många som är miljöintresserade som har svårt för. Va? De blir liksom... Med rätta då så blir man så matt inför klimatförändringen så man glömmer verkligheten. Man glömmer 2 miljoner barn som dör i diarré därför att vattnet är orent. Det är 2 miljoner barn som dör varje år. Det är fruktansvärt alltså att vi inte ska ha rent dricksvatten i världen. Och att man har sådana luftföroreningar för att man bor i så fattiga hus som man inte har en skorsten. Och då får man så mycket partikel inne så det bidrar till lunginflammation hos barn. Det är ett större miljöproblem än klimatförändringen idag. Samtidigt så säger jag att klimathotet är det största miljöhotet, men inte det största miljöproblemet. Därför att faran ligger i framtiden. Och världen är ju så pass krånglig som man måste ha 2-3 tankar samtidigt i huvudet. Alltså. I've shown you the chart that the seemingly impossible is possible. And remember, please remember my main message. That is this. The seemingly impossible is possible. We can have a good world. I showed you the charts. I proved it in the PowerPoint. And I think I will convince you also by culture. Bring me my sword.
Sword swallowing is from ancient India. It's a cultural expression that for thousands of years has inspired human beings to think beyond the obvious. And I will now prove to you that the seemingly impossible is possible by taking this piece of steel, solid steel. This is the army bayonet from the Swedish army, 1850, in the last year we had war. You know? And it's all solid steel, you can hear here. Huh? And I'm going to take this blade of steel and push it down through my body of blood and flesh and prove to you that the seemingly impossible is possible. Can I request a moment of absolute silence?